Hej och välkomna till Handelskammarens 15 snabba. Tanken med 15 snabba är att du ska få en komprimerad insikt kring någonting som har med digitalisering att göra. Idag kommer vi prata lite grann om ledarskap. För mindre än 2 år sedan, november 2022, släpptes ChatGPT. Helt plötsligt blev AI tillgänglig för oss alla på ett helt nytt sätt. Det har skapat nya arbetsuppgifter, men det har också sett till så att vissa arbetsuppgifter har försvunnit. Vissa av oss har blivit 5, 15, kanske 30% effektivare. Frågan som kommer upp då är lite grann, ja, de här tidsvinsterna jag gjort, vad kommer att hända med dem? Kommer jag fortsätta göra mer av samma? Kommer jag få nya arbetsuppgifter? Ja, det är klart det skapar en viss oro. Man funderar också över, ja, våra konkurrenter för oss i den digitala utvecklingen, hur kommer det påverka oss? Kommer vi finnas kvar i den omfattningen som företaget har idag om vi inte matchar upp mot de här? Ja, frågorna är många i sammanhanget. Och det här kommer ju kräva att vi blir bättre på vårt ledarskap i en snabbförändrad digital värld. Vi måste skapa större trygghet och så vidare. Och för att borra lite grann de här frågorna har jag bjudit in en kollega till mig, Rebecca Bartolomé. Kul att ha med en kollega 15 snabba. Hej, kul att vara här. Ja, du är en eftertraktad föredragshållare, utbildare inom ledarskap och har en gedigen bakgrund. Berätta lite grann om den. Ja, jag har haft förmånen att jobba i över 25 år med olika typer av beteendepåverkan, kommunikation, HR, olika ledande roller och framförallt väldigt mycket med ledarskapsutveckling. Underbart. Och det här har jag konstaterat. Du och jag har haft lite tid tillsammans och bollar. Jag springer på de här utmaningarna ganska ofta och jag har fått många klokheter från dig. Och då är det väl bra att du kan dela med dig till många andra av dina klokheter. Så vi ser fram emot att lyssna på dem nu. Tack. Ja, precis som du sa där Joakim, så är det ju väldigt många som känner sig osäkra på hur man ska förhålla sig till det här med AI och ledarskap. Och som du också nämnde så har jag jobbat länge med ledarskapsutveckling. Men det senaste året så har jag haft förmånen också att vara väldigt mycket tillsammans med experter inom AI. Och att få följa då den här utvecklingen inom AI kombinerat med den erfarenheten jag har från ledarskap. Och det har varit väldigt spännande. Och det vi ser här på Handelskammaren ofta är att människor kommer hit till våra event, våra kurser, våra nätverk och så vidare. Och de är oroliga för hur de ska förhålla sig till AI och de tycker att de inte vet riktigt vad det kommer innebära. Och det gör det är ju sant. Men det vi också ser är att när man har fått lite insikt i vad AI är och vad det kan göra, så i princip många studsar härifrån och hoppar och vill bara hem och ta tag i, oj vad mycket det finns att göra med det här. Det här måste vi göra nu. Och det är ju den känslan vi vill skapa, att hjälpa till att gå från oro till trygghet och engagemang. För det är ju det man vill i detta och ta saker framåt. Så det tänkte jag prata om nu. Och vad kan man göra då för att ta det här framåt för att förhålla sig till AI som ledare idag? Och det finns då ett par saker man behöver förstå och det finns ett gäng saker man kan utveckla, förmågor man behöver utveckla och jobba med för att bli bättre på det här. Och sen på slutet tänkte jag ta några tips om vad man kan göra rent konkret direkt. Så varför är det här så viktigt? Om vi börjar med det, varför är det viktigt överhuvudtaget för en ledare att förstå AI? Jag och många andra ledare har ju varit, är väldigt intresserade av människor och det känner man. Det kanske man tycker är självklart, men idag ser vi att det räcker inte att bara förstå människor och vara intresserad av människor. Man behöver idag förhålla sig till AI som ledare, nästan oavsett vilken sammanhang och vilken bransch man jobbar och vilken typ av organisation man är i. Och det beror på då, som ni kan se här, att vi ser från mängd studier, och här är några exempel då, till exempel från International Data Corporation som menar att till 2026 så kommer de företag som lyckas med sina AI-implementeringar, de förväntas att fördubbla sin tillväxt och att AI redan nu då förbättrar effektiviteten, förbättrar kundupplevelserna
Och det är ett sätt att skapa nya tjänster. Det kommer en mängd nya tjänster. Och till exempel Kairos Future, de gjorde en studie där de frågade 260 chefer om vad generativ AI kan göra för dem och vad de ser att det betyder för dem. Och då ser man att de som testar det, de upplever 31% effektivisering av sin arbetstid. Genom att till exempel få hjälp att läsa och analysera text, skriva text, analysera siffror och data. Och det är ju väldigt viktigt och någonting att få ta vara på. Och samtidigt då så ser man som i den här studien från PwC att i världen så är det 32% av globala vd:ar som har implementerat generativ AI senaste året. Men det är bara 18% av svenska vd:ar som har gjort det. Och då vill ju vi såklart hjälpa till, för det handlar ju om att faktiskt inte bli omsprungen här. Det är många som kommer bli det som inte går in i AI. Så det här är så viktigt att vi vill hjälpa till på bästa sätt. Det vi också ser då, och det som man kan höra från många experter, bland annat här till exempel Linda Hill på Harvard som är professor i business administration. Som hon säger här, den största utmaningen med digital transformation, det är inte tekniken utan det är människorna. Och då kommer man tillbaka till det här med att intressera sig för människor och ha kunskap om det. Det är en nyckeln för att lyckas med AI. Så att man behöver alltså förstå två saker för att ta det här framåt. Och det handlar om att dels förstå lite vad AI kan göra. Intressera sig för AI. Vad det betyder. Och när vi pratade om det i förväg, jag och du Joakim, så var det, skrattade du lite. För det är ju ingen som vet allt vad AI kommer att betyda ännu. Men man behöver börja intressera sig. Man behöver öppna sina ögon och öron. Man behöver testa och så vidare. För att det är avgörande för överlevnad helt enkelt, oavsett vad man är. Men det som framför allt kommer att vara nyckeln för att lyckas i en värld av AI som ledare, det är ju faktiskt att förstå vad AI inte kan göra. Och det är ju vad som skiljer AI och människa. Där vi behöver skapa ett samspel mellan AI och människan. Och för att kunna göra det så behöver vi ju förstå människor. Och det är rätt kul, för att har man jobbat länge med ledarskapsutveckling så har ju, är ju det här med emotionell intelligens ingenting nytt. Utan det har man predikat i alla ledarutbildningar sedan många år tillbaka. Men i spaningar om framtidens ledarskap så säger alla experter att det här blir bara viktigare och viktigare. Så om det var viktigt innan så är det riktigt viktigt nu. Och det här emotionell intelligens, det är ju förmågor. En uppsättning av olika förmågor. Och det här kan man såklart prata väldigt länge om. Men det är bland annat de här. Om vi nämner en då till att börja med. Den som är absolut viktigast att förstå sig på. För att kunna hantera AI-revolutionen. Det är ju motivation. Och motivation. Det kommer från samma ordet. Motivation kommer från samma ordstam som emotion. Movere. Att sätta i rörelse. Och det handlar ju om att vi människor, vi är, till skillnad från AI, vi är känslodrivna varelser. Så för att kunna leda sig själv och andra i en värld av AI så behöver man förstå känslor. Man behöver förstå vad det är som driver oss. Och då handlar det ju oftast om känslor, antingen som man vill från, alltså från motivation, där man idag kanske känner rädsla, oro för att gå in i det här med AI. Och det handlar också om att förstå att skapa positiva känslor, hur man skapar engagemang, hopp. Och där är det ju jätteviktigt som ledare att brinna, veta vad som är viktigt med det här så att man kan utstråla det för andra. Och då handlar det mycket om inte att veta hur man ska använda AI. Och inte veta så mycket om vägen framåt, men vart vi ska, och att kunna formulera och entusiasmera för sin omgivning, vart vi ska, varför vi ska dit, varför finns vi som organisation, varför finns vi på lång sikt, varför är vi viktiga, och att väcka känslor kring det, väcka engagerande känslor, få människor att känna att vi ska på en resa här och jag måste vara med på den här resan. Så att det gäller att kunna hantera både positiva och negativa känslor. Och då är ju det här med till exempel självmedvetenhet och självreglering avgörande. För man behöver ju börja med sig själv och förstå, vad känner jag inför det här? Hur förhåller jag mig för det här?
och skapa lite trygghet där. Och det gör man ju bland annat genom att lära sig mer om AI. Men sen är det såklart jätteviktigt med empati, social kompetens. Det är ju det som kanske framförallt empati och känslor som skiljer AI från människa idag. AI kan väcka känslor, men det har inte känslor. Ett AI-verktyg kan upplevas empatiskt. Och det har man sett i flertal studier att det är verkligen till och med kan upplevas mer empatiskt än en människa när man använder det i kundtjänst och så vidare. Och det beror ju på att AI den har liksom aldrig en dålig dag, utan den är på så sätt mer rationell än vi som människor som är känslostyrda. Så att förstå känslor, förstå och reglera känslor är en nyckel för ett bra ledarskap. Och ännu mer då att framåt handlar det om att lägga tid på och fokus på det som handlar om känslor, motivation, social kompetens med både för sig själv och för andra. För att motivera och för att skapa trygghet och engagemang. Och det fina med den här kråksången är ju att när man börjar använda AI så frigör man tid och då kan man lägga mer tid på det här som man vet är då en framgångsfaktor för alla organisationer, team och bolag. Så emotionell intelligens, det är kanske det allra viktigaste när man ska förhålla sig som ledare i en värld av AI. Och för att kunna komma in och börja använda möjligheterna med AI. Och hur utvecklar man det då? Jo, det är ju någonting man dels har i grunden, men sen kan man vidareutveckla det här. Och det är inget man blir färdig med, utan det är som att gå på gym kan man säga. Att man måste hela tiden träna vidare genom självreflektion. Genom feedback, genom att dra slutsatser. Vad blev bra, vad blev dåligt i den här situationen? Och det kan man ju göra själv och tillsammans med andra på olika sätt. Så att jobba med sig själv blir bara ännu viktigare om man ska bli ett komplement till AI. Så att man ska ju inte lägga tid längre på det som AI kan göra i framtiden. Utan då har man ju förmånen att kunna lägga tid på det här som faktiskt AI kanske inte kan ersätta. Sen vet vi inte vad AI kommer kunna göra i framtiden, men vi vet att den inte har känslor och det har människor. Och vi vet också att människors, en av de absolut största drivkrafterna hos människor, det är att bli sett av andra. Så att se dem man jobbar med, att vara mer närvarande, det är ju det man vill åt här med att börja använda AI. Så om man ska summera lite grann här då. Vad är det som är viktigast när man pratar AI och ledarskap? Ja, det är ju faktiskt att börja intressera sig för vad man kan göra med AI. Och det kan man göra på en mängd olika sätt. Det finns så mycket poddar, gratis webbinarier, seminarier, event. Vi försöker hjälpa till så mycket vi kan med det här på Handelskammaren. Men det finns en mängd aktörer inom detta. Men man kan också göra det enkelt genom att samlas på jobbet tillsammans. Sitta ner, ge varandra tips. Vad har du gjort? Vad har du sett? Man behöver börja omvärldsbevaka som en vana att hela tiden omvärldsbevaka. För att den här utvecklingen den går så fort att ingen kan ha koll på allting som händer inom AI. Utan vi behöver hjälpas åt. Och då är det de som är duktiga på att skapa en lärande kultur, främja en lärande kultur där man uppskattar och lägger som vana att hela tiden ta in saker utifrån och hjälpas åt att lära sig av varandra, dela kunskap om AI och hur man har använt det. Och sen då som sagt, det andra är ju att förstå vad man inte kan göra med AI och lägga sitt fokus där. Använd din emotionella intelligens. Träna upp din emotionella intelligens. Emotionell intelligens, det är liksom ingenting man kan bara för att man har läst en bok om det eller gått en kurs, utan det är någonting man hela tiden måste träna på. Så att utveckla, vidareutveckla tillsammans med andra på samma sätt. Ta in feedback, prata med varandra, våga. Det handlar väldigt mycket om mod. Våga titta på dig själv, dina förmågor och hela tiden utvärdera sig själv och lära sig genom sina upplevelser. Sen handlar det ju om att motivera, skapa engagemang och trygghet,
kasta blicken långt fram. Ja, vi har inte alla svaren, men vi kan vara trygga med att vi kommer lösa det här tillsammans. För vi är viktiga, det vi gör är viktigt och vi ska dit. Låt oss hjälpas åt och titta på hur vi ska komma dit. Frigör tid när du väl börjar använda AI. Se till att frigöra tid, för det finns massor att spara på att börja använda den generativa AI som finns idag bara. Och det kommer snabbt nya verktyg hela tiden. Vänta inte på att vi ska veta allt eller att de perfekta verktygen uppstår. Kasta er ut och använd det som är nu. Testa, upptäck, utforska tillsammans. Och sen då lägga tiden på det som AI inte kan göra. Var mer närvarande, och det upplever jag att de flesta ledare verkligen vill. Vara mer med sina kollegor och medarbetare istället för att göra repetitiva saker som AI kan ersätta. Ja. Det var väl det jag hade att komma med, och det här, vi finns här för de som vill ha hjälp och vidareutvecklas både inom ledarskap och inom AI. Så välkommen att höra av er. Tack Rebecka för kloka visa ord. Vi kommer nu under hösten att fortsätta köra 15 snabba, så håll ögon och öron öppna för att hänga på vidare. Så tack så mycket för att ni tittade, och vi hörs och ses.